Jag tycker vi har spelat på riktigt bra och fått ihop lagsammanhållningen. Och vi är ett riktigt bra lag, både på pappret och känns verkligen bra i gruppen och så. Du är ju där och knackar på nu till A-laget. Ja, men det känns ju det. Det har gått riktigt bra nu förra säsongen och denna säsongen. Så det känns väl som det är ganska nära nu, får man hoppas i alla fall. Också. Där uppe bakom dig så hänger det ett par nummer. Nummer 25. Ja. Stor spelare i Rögle. Ja, det får man väl säga. Det är det ju. Jag ser ju både han som en stor hockeyspelare, men mest framförallt som min pappa. Det är väl det jag ser han som. Många här älskar honom. Ja. Alla. Ja, men det har man ändå fått höra. Det är mycket snack och så, men så det, jag tycker bara det är kul. Det är... Och så har du själv nummer 25 också. Ja. Ingen tvekan att ta det numret. Nej, jag fick ju chansen att göra det och det känns helt rätt att ta det. Liksom. Det var inga frågor om det. Bara det att du är son till Stas och du spelar dessutom med nummer 25. Det blir rätt mycket förväntningar på dig. Ja, det kan det nog bli. Många kanske förväntar sig att man ska leva upp till fassan och så. Men jag försöker bara köra mitt egna race och ta det så långt som det går. Man får sätta upp olika mål på vägen. Liksom. Och först och främst vill jag spela här i Rögles A-lag. Sen så tar det därifrån. Bröderna Elvenäs. Under 80- och 90-talen blev det ett begrepp i hockeysverige och de själva legendarer i Ängelholm. De är tre till antalet, Roger, Stefan och Tord. Men det var de två första man syftade på. Roger, den gudabenådade spelfördelaren, och Stefan, Stas, den extreme målskytten. Det är 2010-tal nu och nästa generation bröderna Elvenäs är rejält på gång. Lillebror Lukas är 15 år och var med i Skånes TV-pucklag och är landslagsaktuell och i Rögles J18-lag. Storebror Ludvig är 18 år och imponerar stort i Rögles J20-lag och lär bli svår att hålla borta från A-laget i en nära framtid. Hur är det att ha grabbar som är så duktiga på väg uppåt? Nej, men alltså det här i grund och botten handlar om att jag hoppas att de tycker att det är roligt ju. För annars då är det... All den tid de lägger ner, de är ju fruktansvärt mycket bättre tränare. Det var en annan var i den åldern ju. Så det är helt annorlunda än det var på min tid när jag var 18 år eller sådär. Så det är stor skillnad på hur hockeyträning bedrivs nu och när jag var yngre. Så. Hur bra hade du blivit med dagens träning? Ja, det vet man inte. Det kanske hade varit värdelöst, det vet jag inte. Nej, men de är mycket bättre tränade, både Ludvig och även Lukas. Vi har gått framåt oerhört på den fronten. Så det... Stefan, du var ju väldigt känd för ditt målsinne. Ja, det har blivit så, ja. Jag vill inte säga det själv. Flest mål i hela Rögles historia. Ja, det var det blivit. Och det får man säga, du har ju Ludvig också. Bra målsinne och det ser man på hans matcher och så. Han har en förmåga att kunna sätta dit den. Vad anser du själv att du är riktigt stark på som hockeyspelare? Det är väl framförallt spelsinnet och hitta de avgörande lägena, både pass och mål. Mikael Gat, som du har haft nästan hela säsongen här, han sa till mig att målsinnet och spelsinnet, det har han efter pappa. Ja, men det skulle jag väl säga att jag har fått väl spelsinne och målsinne här. Ja, jag tror han är mer lik min storbror i så fall. Man hade väl själv hyfsat spelsinne i alla fall, men det hade just storbror och Roger ännu mer. Så det framförallt är Ludvig främsta grej som han har, det är hans spelsinne. Hockeygenerna finns där och har vandrat vidare genom fäderna. Mödrarna får ursäkta här. Farfar Björn spelade i Rögle och var tränare för både A-lag och ungdomslag. Far Stefan behöver knappast någon ytterligare presentation. Och nu Ludvig. Och sen fyller Lukas på. Ja, det var väl... Då åkte vi första gången när jag var två eller något sånt. Två år, tror jag. Det var väl efter något. Bara... Ja, vi hade ju fördelen att jag då spelade fortfarande Rögle. Så då...
Ja, man var ju fruktansvärt intresserad tidigt Ludvig, för det blev han tack vare att han sprang där nere i rekordåren hela tiden. Så det blev en tidig debut på skridskor för Ludvig. Hur har det varit på hemmaplan då? Alltså när du inte har varit på rinken, har det varit landhockey och stå och skjuta på garageportar och, eller vad? Ja, det har blivit en del landhockey med lillebror och grannar och kompisar. Framförallt med lillebror. Det har blivit en del. Han har fått stå i mål och inte haft så mycket att säga till om där. Så han fick ställa sig i mål och du fick se till att göra mål? Ja, precis. Fick väl bli det för det mesta. Schysst uppdelning. Ja. Ja, det fick bli så. Han var yngst. Det var bra, de får 3 poäng här. Vad lade jag av 07 och det var ju Ludvig 11 år, så då fick jag hoppa in och hjälpa till. Ludvig hade ju alltid haft bra tränare och så i sin unga år, man säger så. Men sen fick jag vara med och hjälpa till något år där som extra tränare eller hjälptränare, vad man så kallade. Så de har följt med han och även lillebror Lukas då, som man har varit med och hjälpt till med. Såg du tidigt hos Ludvig att här finns något? Ja, Ludvig har alltid, som jag sa, han har så pass bra spelsinne som han har och liksom han har näsa för att göra mål och så såg man det tidigt ju. Sen med Ludvig, han hade ju haft sina tuffa perioder han också, där liksom han förhoppningsvis har lärt sig ett och annat när det har gått emot han och så här. Så det är ju nyttigt det också. Så. Ja, Ludvig, och du hade ju varit lite kort i växten ett tag. Ja, men precis. Man växte lite sent och då blev det att då fick man, det var andra som växte och då fick de ju större och mer chans. Jag har haft tuffa perioder, det har jag. Och det var väl en av de tuffa perioderna då, när alla började växa ifrån och så. Men sen så kom man i växten och då löste sig allt nästan. Hur långt har Ludvig till A-laget? Det är nog många som undrar det. Det har ju varit en hel del skriverier och så. Det är ju inte så långt, det tror jag inte. Och det kunde nog kanske ha fått haft en chans redan nu. Både han och några andra till kanske J20-laget. Men det är som sagt som man... Det är en fruktansvärt speciell säsong denna här, så man har både förståelse för att juniorerna på ett sätt kanske hålls undan lite sådär, men liksom, man ser ju på många lagen, de har mycket, mycket importer och så här, så då blir det lite på bekostnad av de egna juniorerna, men samtidigt så, ja, det är ju 2 extra platser för att slåss om för att gå till Elitserien, då kanske det inte gamla så mycket med egna juniorer som du hade gjort. Kanske till nästa säsong. Är du besviken, Ludvig, att du inte har fått chansen? Nej, besviken skulle jag inte vilja säga, men det är klart jag hade gärna velat ha varit där uppe redan. Men det är som sagt upp till dem ju, och jag hoppas att det kommer, ja, alldeles snart, hoppningsvis. Ingen grönvit kan höra sig mätt på den där historiska 91-92 säsongen med den overkligt höga dramatiken på slutet. Här kommer den igen, över 22 år senare, berättad av ikonen och närmast helgonförklarade Stefan Stass Elvenäs. Ja, det var en fantastisk upplevelse du hade. Och det vet du. Jag vet att det har hänt flera gånger och de tycker säkert att det var lika roligt ju, det var nog det bästa ögonblicket i hockeylivet, om man ska säga, den kvällen. Så man hade lite skoj på träningarna innan vi gick in i den matchserien. Liksom att, tänk om det blir en femte avgörande på hemma och så i sadden och allting. Och så blev det det också. Det blev ju Håkan Persson som blev den stora hjälten där. Så det har gått förunnat det. Men du var på isen i alla fall. Ja, det var jag. Så det var skoj. Så det känns så oerhört väl regisserat. Det kan inte bli bättre. Nej, det är den matchserien där. Jag tror vi förlorade första matchen hemma. Och sen så åkte vi upp till Leksand och ligger väl under med... Jag vet inte om det var 2 eller 3-0 efter 10 minuter. Jag tror det var 2-0. Där tror jag det var Femma Nilsson som gick in i handlingen och gjorde något mål. Alltså, sen vände ju hela, alltså, så vann vi den och så vann vi nästa. Och sen trodde vi nog att vi skulle åka upp och vinna 4:e matchen i Leksand. Men där fick vi ordentligt med, det var nog den enklaste matchen i hela serien, tror jag, som Leksand vann där. Och sen blev det en stor bataljen hemma. Så. Men det var ett fantastiskt ögonblick det när vi... För det var ju som... Det var mer, också en oerhört lättnad när vi gick upp. Vi hade satsat så många år, man hade själv hade stannat kvar och haft
något anbud från Elitserien och sånt här. Och så det kändes ju som en oerhörd lättnad då, efter alla de här åren vi hade satsat på att gå upp. Kanske var det lojaliteten mot Rögle som gjorde att Stass aldrig fick möjligheten att ta sig in i NHL. Att han stannade kvar hemma för länge. Han draftades av Chicago 1988. Ja, jag blev draftad och var väl över tränare någon gång där. Så, men det är lättare på det nu för tiden. Nej, jag skojar bara. Nej, men det... Jag vet Ludvig, han har sina mål med... Han vill först liksom försöka komma in i Rögles A-lag och sen är det nästa mål. Så man vet ju aldrig var det slutar. Sen är det ju... Man ska ha lite tur också med rätt tränare och komma in i rätt omgivning och allt sånt här. Så det är mycket som spelar in ju. Men framförallt är det som Ludvig har förstått kanske de sista 2-3 åren att det krävs en oerhörd mängd träning för att komma dit. För talangen finns där, men det är träningen som... Och det har jag förstått nu så. Eller nu, det har förstått ett tag ju, men det kostar. Nu gör det. Hur mycket råd får du av Stefan och har fått genom åren? Nej, men det är mycket sånt smått som jag hade kunnat göra bättre och sånt. Men ja, vill jag ha råd eller han tycker jag ska förbättra någonting, det är klart han berättar det då. Men det är inte så att han liksom, det är inte så jättemycket snack om hockey, utan det är försöka vara lagom och inte för mycket liksom. Så det är inte så att du har haft en hockeyfarsa som varit... Någon monsterfarsa som bara, nu skärp dig. Nej, verkligen inte. Han har varit en lugn och ja, vill jag ha råd så är det bara att komma liksom. Men ja, det, annars har han bara sagt någonting som liksom kan hjälpa en i vissa situationer och ja, annat. Oh, det var snygg. Mm. Ja, det, jag hoppas att han upplever det så i vårt fall. För det var väl varit någon gång man sagt till när man tycker om det. När sinnet har runnit över på fel sätt och man drar att han kanske gör att någon gång, men inte så ofta. Men det, ja, vill de ha råd, det lärde man själv av min egen pappa. Så han var mot mig och Roger och Tor. Så att han, det var inte så mycket vi snackade hockey hemma heller. Så det vill jag själv. Så vill jag själv ha det. Och det vet jag, Ludvig och Lukas tror jag tycker det är skönt också. Och det kan vara att någon gång man har tjatat någonting och då vet man, då ser man på dem och de tycker inte det är roligt alls. Men jag tror trots allt fastan, ja, de så mycket, de lyssnar mer på tränarna än vad jag gör på mig. Förr kunde man också göra det, men det är enklare nu, för nu förstår man ju mer och när man ändå kommit upp i den åldern så man vet ju vad man ska göra för det mesta, men det är skönt att ha liksom en, så man kan få hjälp och tips och råd. Ja. Bra. Mm. Varför tror inte han som satt då? Jag tror han gärna som har gjort mycket mål innan. Ja. Det är konstigt. Det har varit ett stort intresse i hela familjen. Även från... Både från, vad heter det? Från min mossa och till Ludvigs mamma som har... Kanske inte haft intresset innan, men då har det blivit det så efterhand. Så det blir ju hela familjen. Man spenderar mycket timmar där ute. Det blir det. Så det. Och det gör man med glädje, för det är... Även socialt sett så är det ju skittrevligt på så sätt att vara involverad i någonting. Men nu är de så pass gamla så det är man inte längre. Så. Men det är roligt att vara där ute och snacka skit. Så är det. När återvänder du till Rögle? Ja, det vet jag inte. Det har jag ingen aning om. En dag vill du det eller? Som ja, tränare. Det hade varit jätteskoj. Det hade det. Så det, men det... Sen får vi se om det blir det. Det vet jag inte.